Fjorton, bestämmer två decimaler, så har vi A där. 7 upphöjt till en, vad var det? En tredjedel, va? Upphöjt till en tredjedel. Sen har vi B. Tredje roten ur 9. Och sen C. 12 upphöjt till en tredjedel, va? En tredjedel igen, fast nu. Har problem med mina ögon. En tredjedel igen. Okej? Ska göra dem på en gång och sen tittar vi på svaret sen. Då har vi min räknare där. Så är 7. 7 där. Ja, jag tar bort allting först. 7. Upphöjt till. Parentes. 1 dividerat med 3. Sen stänger vi parentes. Där, 1,2 decimaler, 1,91. Den andra, så tredje roten ur 3, shift, upphöjt till, så tredje roten ur 9, så har vi x där, 2,08. Och den tredje, 12, upphöjt till, parentes, 1. Dividera med 3. Stänger upp parentesen. Så 2,29. Ja.